Hej! Idag tänkte jag att ni skulle få lära er ännu fler finlandssvenska ord. Så jag gjorde den här första videon med finlandssvenska ord för kanske typ 2 månader sedan. Och ni verkar ha tyckt om den, vilket var jätteroligt. När jag gjorde den första videon så trodde jag faktiskt att jag hade sammanställt de bästa finlandssvenska orden. Sen fortsatte jag då leva mitt liv. Och så insåg jag att det var så många genius ord som jag hade helt glömt bort på min lista. Nu tänkte jag att vi skulle gå igenom de orden som jag glömde. Så det första ordet på dagens lista över finlandssvenska ord är pikoliten. Pikoliten betyder att någonting är liksom pikolitet, vet ni. Det är riktigt sådär teeny tiny, skulle vi säga på engelska. Det är pikoliten. Nästa ord, och det här är en så jävla random lista, men nästa ord är piddisar. Piddisar betyder potatis, eller potatisar, potäter. Vad heter det? Sen har vi klädjon, och klädjon är det som du sätter på dig på morgonen. Hoppas vi. Alltså kläder. Det här är mina klädjon. Det är kanske lite sådär country. Jag vet inte om människor i Helsingfors kanske skulle säga det. Det är inte ett ord som jag kanske använder så jättemycket, men it's legit. Sen har vi kurka. Om du kurkar någonstans så är det du liksom peak. Så här. Just den här movementen. Så kurka betyder alltså att kika. Kanske det skulle vara på svenska. Att det är liksom man lite sådär titta, lite smygtitta, kurka, smygtitta. Men det behöver inte vara smyg heller, men man lite sådär kurka, man lite kolla. Sen har vi ordet klotta, vilket jag trodde att var ett finlandssvenskt ord. Men jag har googlat det och tydligen så finns det också i Sverige. Men det ordet som det säkert inte finns i Sverige är klottapelle. Klottapelle är en sån som klottar mycket. Sen har vi ett annat liknande ord som är sotta. Och sotta tror jag är ett 100% finlandssvenskt ord. För det kommer inte upp någonting i den svenska ordboken. Så ni svenskar får berätta om ni använder ordet sotta också. Men sotta betyder alltså samma sak som att klotta. Man kan också vara en sottapelle. Man kan vara en klottapelle eller en sottapelle. Så det betyder bara att man sottar mycket. Sen kan det hända att någon kallar dig till en tonthyvel. Och en tonthyvel. Again, how do I explain? En tonthyvel är alltså inte kanske en jubelidiot, men liksom någon som klantar till det ofta. Eller typ om någon gör någonting fel så kommer man säga, nej du din tonthyvel. Man kan också vara en tont, men kanske det finns på svenska. Jag vet inte. Eller, jag börjar alltid doubt myself när jag ska säga att någonting är det ena eller det andra, för att om det är en sak som jag vet att man kan inte säga en statement i en YouTube-video utan att någon sen kommer och contradict dig. Anywho, kräka. Kräka är liksom när du försöker komma fram men det går inte så hemskt smooth och du måste typ kanske krypa eller du måste kanske squeeze in någonstans, då kräkar du. Och om du kräkar någonstans så kanske du också kommer att måste krotta, och det kanske är jättekrottigt att börja krotta. Krotta betyder att typ om du har en låda med saker och massa små saker och du måste börja liksom gräva där inne, så då krottar du. Och om du har någon liten grej som till exempel du måste skruva en jätteliten sån grej, så det kan vara lite så här krottigt, för det är lite sådär mycket liksom. Sen om någon till exempel säger någonting dumt så kan det ha varit rojsigt sagt. Och rojsigt, alltså herregud, jag är så dålig på att förklara de här orden. Någon annan borde ha gjort den här videon. Rojsigt liksom sådär, det var elakt sagt, det var rojsigt sagt. Eller om man till exempel om någon rojsas med en så är man liksom lite sådär, kanske lite elak eller lite dum mot en, man rojsas. Ja, that's the best I can do med det ordet. Sen till nästa har vi ett ord som jag 100% kan förklara, och det ordet är pokadjur. Pokadjur betyder insekt. Så det är ett litet djur. Ett pikolitet djur. Ett pokadjur. Genius. Det var det för den här gången. Tusen tack att ni tittade på den här videon. Som vanligt så får ni jättegärna ge den tummen upp. Och om ni inte redan prenumererar på min kanal så why not? Klicka här på mitt face. Och ni kan också följa mig på alla sociala medier, kanaler eller vad man nu ska kalla det. Men ja, hej, ni får ha det bra och vi ses snart igen. Hej då!